Jag är på väg till Fulefjället och här snöar det ymnigt. Inte ett bilspår på vägen. Får se om det går att komma fram. Brottbäckstugan. Klockan är 6 på morgonen och solen går upp om 3 timmar, så jag tänkte rasta här en liten stund. Vänta på soluppgången och så planera resten av min dag. Hej! Välkommen till kanalen Var redo. Häng med mig ut på Fulefjället. Det är lite svårt att bilda sig en uppfattning om terrängen. Det är ganska molnigt, men man kan ju skymta här uppe att det är fjället där. Men det är svårt att säga hur långt bort och hur brant och så vidare. Ja, det är spännande det här. Det här sägs vara Sveriges högsta vattenfall. Ja, jag är alltså på Fulefjället. Och det här är min träningsrunda inför en annan aktivitet. Och idag på morgonen när jag skulle upp så är det disigt. Och det blåser storm i byarna uppe på fjället. Så jag undrar ju om tältet skulle stå kvar. Och det är inte så mycket snö så det går att gräva ner sig. Så jag börjar få lite kalla fötter, som man brukar säga. För att det är inget roligt. Jag har inte bestämt mig för om jag ska upp på fjället idag eller om jag ska göra något annat. Eller åka hem i värsta fall. Vi får se. Ja, klockan är strax efter 11 och min frukost idag består av en kopp kaffe och en liten energikaka. Det är allt. Och jag har inte sovit någonting i natt. Jag har kört bil hela vägen. Så nu blir det köttsoppa. Och vattnet håller på att koka upp här i jägarköket. Det är spritbrännare i den här då. Så det ska bli vildsvinskorv till de här mackorna. Så det blir lunch. Eller brunch. Så är det här på fjället ibland. Jag sitter i ett vindskydd och så här är utsikten. Man ser upp på fjället där. Det blåser väldigt kraftigt idag uppe på fjället. Och tidvis så är det stormbyar här nere. Det har mojnat lite nu. Lite tveksam till om jag ska gå upp på fjället faktiskt. Jag ska inte gå så långt, men det blåser hårt. Helt enkelt. Jag glömde ju skeden tydligen.
Så tur att det var soppa. Gott soppa. Så det ser ut som snöstorm uppe på fjället. I alla fall så är det någon typ av dis eller dimma, låga moln. Och så blåser det som 17 där uppe. Så där, då bär det av emot Rörsjöstugorna. Vi använder fjällpulkan Transporter 155. Och min egna packpåse i grönt och vitt. Och just nu så drar jag det för hand för att det har varit ganska brant upp för. Och jag valde Vita Blixten faktiskt. För att jag var inte riktigt nöjd med bindningen, lösningen på bindningen där med fjällskidan. Och sen såg jag att det skulle komma rätt mycket snö, ny snö. Och då tror jag inte jag kommer att behöva stålkanterna ändå. De här är lite lättare, nästan ett kilo lättare. Så det blev Vita Blixten. Sådär, nu är jag på väg. Jag drar pulkan här bakom mig. Det är så ganska mycket upp för nu så att det är ingen idé att ha skidorna på. Jag har inga stighudar. Så då går jag helt enkelt. Så är det. Och på fjället så är det, ja, det är snö. Det är snö på fjället. Och dimma eller moln. Och så ibland så blåser det ganska häftigt. Just nu är det lite, kanske 5-10 sekundmeter. Det är ganska tungt att dra pulkan. Men nu så tog jag den lätta plastpulkan och den utrustningen som är betydligt lättare. Så det blev, jag har träpulkan med. Träpulkan är betydligt jobbigare att dra. Ska vi se, solen går ner om en timme ungefär. Så att jag ska väl försöka hitta en lämplig lägerplats ganska snart. Och sen har jag inte sovit något i natt heller så att eftersom jag körde bil hit på natten. Så att det ska bli skönt att gå och lägga mig snart faktiskt. Sova ordentligt. Väldigt fint här. Ja, nu har jag gått en bra stund. Helt slut. Och så ser jag på en skylt Rörsjöstugorna 6. Men det stod det när jag började också. Men jag vet att jag går rätt väg. Det här ser väl bra ut. Men det är något som saknas. Kaminröret. Det står i en grop så du får inte täcka syra. Det är därför det blind med gul låga. Skulle jag tro. Jag
ventilera ordentligt. Nu ska jag fylla på en termos här. Sen ska jag koka vatten till mitt käk. Det blåser ganska hårt ute just nu. Tältet är rycker och far hit och dit. Klockan är 8 på kvällen. Och jag har redan sovit några timmar. När jag vaknade så jag trodde det var morgon. Men jag får vänta ytterligare ett antal timmar. Det gör inget. Just nu så är sovsäcken torr. Men det är mycket kondens på insidan av tältduken. Så jag har flyttat om i en position lite i tältet så att jag ligger. Så att jag har flyttat mitt liggunderlag så att jag inte ligger på den sidan som vinden trycker ner tältduken. Så det är tur att jag inte satte upp vedkaminen. Så att nu ligger jag precis under hålet för kaminen. Nu har jag lite mer valmöjligheter utan kamin. Det här är ett litet tält. Så ett tvåmanna pyramidtält. Och det funkar bra på sommaren. När det inte gör så mycket om sovsäcken ligger mot tältduken. För det är inte så mycket kondens. Men vintertid så blir det väldigt mycket mer kondens. Och just nu så fryser ett iskristaller på insidan av tältduken. Vilket ger lite stadga åt tältet verkar det som. Men sen så är det också droppar som ännu inte har frusit som stänker ner ansiktet när tältet far upp till vinden så här. Ja. Kringlan på ena staven gick ju sönder. Det var ju precis när jag kom fram här och skulle slå läger. Så det var ju bra att det inte hände innan. Det hade ju varit tråkigt. Så nu är frågan. Ska jag vända om och njuta av nedförsbacken tillbaka till bilen? Eller ska jag fortsätta på fjället med en trasig skidstav? Ska jag försöka laga skidstaven? Vi får se. Det blir ett beslut imorgon. Just nu så vill jag bara sova. Jag åt en frystorkad rätt. Pulled pork. Det var god, jättegod. Jag tog vatten från termosen som jag värmde på då i triangelköket med bensinbrännaren. Det gick ju fort att värma upp det, eller koka upp det helt enkelt. Så då, jag tog allt vatten i termosen. Så det vattnet som jag inte använde, jag återfyllde i termosen. Fyllde upp termosen också så att den blev full. Så då har jag säkerligen åtminstone ljummet vatten imorgon bitti om jag vill. Och det är mycket bättre än att börja med is och snö. Och triangelköket har jag inte plockat ihop utan det står bredvid mig. Jag vet inte om det syns här, det är för dålig belysning. Det syns inte. Jag filmar lyktan. Det är den när man som går och filmar just nu. De har lite belysning. Jag har, det är en sån här UK-lampa. Jag har en liten Trangia 83 också.
Men fördelen med UK-lampan är att den kan stå för sig själv på marken också. Man behöver inte hänga upp den. För i det här tältet så finns det inte jättemycket att hänga i, nämligen. Skulle man hänga något i tältduken nu när det far runt så här i blåsten, så skulle en röd stearin skratta ut och lågan skulle slottna definitivt. Men UK-lampan kan man ställa på marken. Och jag har så här oljelampor som är storleken lite större än ett vanligt värmeljus. Men det passar i lampan. Sådär. Hyfsat. Men det duger. Och om jag minns rätt så lyser en sån där oljelampa 10 timmar. Och jag tror att den kostar 30 kronor om jag minns rätt. Så det är dyrare stearinljus, men man behöver inte byta hela tiden. Det ser in ljus, kanske 4-5 timmar om man har tur. Ja, men så mycket. Det är ju där lyktan. I alla fall, den får stå tänd. Den står på andra sidan mittstolpen, så jag är inte orolig att jag rullar över på den sidan av misstag i natt och sådär. Så att eller att det ramlar ner någonting från klädhögen här bredvid. Och är det så att den skulle välta så kommer lågan att slockna snarare än att det sprids ut någonting. Det är inget stearin som kan rinna ut. Och ingen olja heller för den delen. Och de sitter ju i ett litet skyddande glas där i. Det händer inte mycket. Och det blir inte varmt över heller. Man känner att det är en värmekälla, att det känns lite nästan ljummet. Vad kan det vara? 90-100 watt kanske, något sånt. Det är sånt där ljus. Nej, det är mindre. Lågan är mindre än stearinljus. Men bidrar inte någon nämnvärt till värmen i tältet. Det är en utvärmningslös varmare. Men den ger lite trivsel och rysning. Om du gillar den här videon, ge en tummen upp. Skriv jättegärna en kommentar här nedanför. Och prenumerera gärna på kanalen. Det kommer mycket mer. Ha det bra. Hej.